Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny Minecraft här på kanalen. Ska du dö idag, min pitt? Väldigt. Jag känner. Jag kan tycka att det var väldigt aggressivt sagt. Du tycker och hur det är. Utan det är du som tolkar det. Utan att överdriva så kan jag tycka att du är elak i truten nu. Ja, men du gillar lite då. Ja, lite grann. Jag har nyss vaknat. Jag vet inte vad det heter. Har något att tugga i. Men vad fan, släpp. Tugga på med den. Släpp sargen kom in i matchen nu. Ja, så. Jag måste hämta paket och det också. Men du, har du stängt av? Jag hör dig. Vad har jag stängt av, Chris Fippit? Ingenting. Jag hittar dem. Nej. Ah! Aj. Jag sitter fast. Städar upp efter dig. Nej, vad fan. Jag sitter legit fast alltså. Ja, vad skönt. Jag sitter fast i ett städe. Ja, stackars Chris Fippit. Du är städant. Legit, det här var jättedumt faktiskt. Okej. Okay. Jag sitter och hoppar. Sluta gråt. Sluta. Aj! Vad sa du? Sluta gråta. Stop crying! Är du på väg till mig nu? Nej. Jag hör dig. Ja, jag minar lite här bara. Ja, jag hör dig. Nej, men jag känner att idag finns det potential för att du vinner kanske, eventuellt. Ja, kanske eventuellt, men du vet hur det är med livet. Du blir så stressad när det kommer till PvP. Ja, men jag är ju stressad människa! Nej, men när det kommer till PvP så blir du så fruktansvärt adrenalinstinn. Ja. Det är som alla så här Fortnite eller PUBG eller något sånt där. Så fort jag möter någon, då vet jag inte vad jag gör. Nej. Jag går på instinkt och det är inte alltid rätt. Nej, det är faktiskt oftast... Nej, det skulle kunna vara oftast rätt. Men med dig är det oftast fel. Förlåt! Men det är sant. Okej. Okay. Så. Nej, men nu ska vi inte vara såna. Det är oftast rätt med dig också, Figgen. Så, hör det här på. Oftast nu lugnar vi ner oss. Ibland. Statistiskt sett. Nu ska vi se här. Frågan är, behöver man köra armor först mot dig? Eller ska man köra bara attack? Det vet inte jag. Vad man ska ha för strategi. Strategi? Jag kan tycka att det är lite dåligt med diamanter. Eller? Det är jättemycket. Men är det inte fram till de som säger arkitekt? Eller heter arkitekt egentligen? Arkitekt? Ja, jag säger som du, arkitekt. Men vissa säger arkitekt. Varför skulle det vara fjantigt? Det är väl bara ett sätt att säga det. Det är inte som säger kex, tänker jag. Sluta nu! Fast du har ju problem. Nej. Big problems. Nej. Kan jag hugga av den? Ja, det kunde jag banne med. Vilken god grej, vet du. Jaha, du är inne på din sån du och här är jag. Okej. Ja, det är faktiskt. Det är faktiskt. Då gör jag också där. Jag fick en plan, Chris Fippit. Den kan gå helt åt helvete. Vad tänkte du på? Ja, det tänker jag inte säga, för det avslöjar jag mig i så fall. Åh, falafel. Jaså? Nej, jag fick ett litet meddelande bara. Din falafel står här utanför nu. I wish. Vi kör dig då. Vi kör dig då. Dero. Unbreaking, jag är dum i huvudet. Ja, håller du fortfarande på med unbreaking och fixar och pillar eller? Nej, men jag skulle inte ha unbreaking riktigt så. Nu får vi ta och backa undan här och hoppas på det bästa. Nej, men det jag tänkte var att jag skulle enchanta, va? Och så tog jag unbreaking. Och så blev det jättedumt. Pannkaka alltihop. Ja, det är ju bara kisikate. Jag har också en plan faktiskt. Ja. En Cessna. Nej, men inte en sån plan. Det heter inte, ett plan. Inte ett sånt plan. Ett källarplan. Ja, precis. Ja. Jag vet precis vad du tänkte säga där. Det räcker så. Rätta, Wippet, vad tänkte jag säga? Nej.
Så, gott om folk om. Är det här någonting ni vill se mer av, så lämna gärna en kommentar, en liten tumme upp. Det här är ju faktiskt, vi spelar ju på ett punkt folkfråga. Vad är det här? Ja. Eller ja, vart spelar ni Blocked In? Ja. Men vi spelar Blocked In på en server som Jinx har satt upp, och det är alltså 1.12. Så det är en gammal version. Det är gammal version faktiskt, så då kan man spela detta. Men har jag fått för mig att 1.8 var hur länge som helst? Nej. Ja. Jag håller med dig där. Det var någon tid i livet där det var väldigt långt mellan versionerna. Ja. Ja. Jag håller med dig där. Ja, bra. Inte 1. jag som är 8. Helt galen i huvudet. Ja, jag är inte galen, Chris Hippit. Det är du väl visserligen, men av helt andra olika anledningar. Ja. Jag har gjort klart där, ja. Gjort klart det där, ja. Kom igen då! Vad har du för plan? Lilla fisemys. Vad har du för plan? Ja, nu tror jag det är liksom kört. Tror jag. Jag kommer till dig, Figgy. Gör du det? Vad snäll du är! Jag som inte skickat in din inbjudan. Vad är du? Åh, bajskott. Vad är du? Jag är i ditt block. Sluta, vad menar du? Ja, men vi är ju samma block. Ja, men vart är du? Det är inte så att jag hör dig eller så. Eller ens ser dig. Men jag bara räknar med att du... är någonstans. Eller, jag vet att du är någonstans. Ah, are you kidding me? Good sir! Madde Tracker, where are you? Pissbulle! Fegis! Det här har inte med fegis. I challenge you to a duel, sir! Ja, kul du är. Vad fan tog du vägen? Skit i det du. Har du grävt ut hela min byggnad? Nej. Tack. Aj, som fan! Du är så jävla ful, vet du det? Nej, så får man inte säga. Alltså inte utseendemässigt menar jag nu, Chris Hippit, utan i ditt spelsätt. Jaha. Så jävla kampig. Sluta med det. Jättekul. Jättekul. Och du försöker liksom blocka ur mig hela tiden. Det kallas ju för Blocked In. Då går jag hem då. Okej, ha det gott, hej. Nej, inte gå hem, Figgen. Du vill inte jag vara med och leka med dig? Nej, inte gå hem. Jag har inga andra vänner. Nej, satan! Det är piss, bajs! Jag hade ju kört med två allt. Nej, inte poop. Inte så för teser. Nej, vad kallas det? Skitsamma. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fit tumme upp för lite mera Blocked In här på kanalen. Ja, min lilla plan funkade. Att trycka tillbaka sig i ditt eget hål. Och där komma... Det var inte din plan. Nej, det var inte. Men jag hade en ingång till det i alla fall, så det var alltid nice. Gott folk! Vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då! Hej, gott folk! Kika in Figgens kanal också. Finns en länk i beskrivningen. Ni vet, han som jag brukar spela med. Jag har en kanalman också. Ja, finns också. Hej då!